ekonomi, men där man applicerar gamla idéer från framförallt psykologi på ekonomiska problem. Hur folk tar sina finansiella beslut, om det är bara grundat på rent ekonomiska aspekter eller om också psykologi spelar roll, så att om marknaden går upp eller ner till exempel, eller om man talar med sina vänner och bekanta eller vad man ser på tv och läser i nyheterna. Det här är poddsofan. Nyfikna möten om varför vi gör som vi gör. Om vår hjärnas alla kluriga val och hur man tänker rationellt. Poddsofan från AP7.